är jag med en video här. Jag ska unboxa min Taurus som jag fick idag. Och Martin sitter där. Hej! Han är med. Tror du skulle ge den till mig? Jag bara nej! Vi börjar. Vad var det till ditt andra? Varför var det inte det? Rör lite på... Aj då. För jag tycker att den är skönare fast den är jobbigare inför att den är så. Ja. Så jag ska fixa det. Så det första du gör är att sönder datorn. Jag är sönder processorn bara. Nej! Det första jag gör när jag öppnar så har jag inga delar. Jag ska bygga upp alla delar själv. Då blir det en lång video. Ja. Nu ska vi se här. Oj, vad fan var det här i? Snälla, säg inte att du ska bygga ihop hela skiten. Ja, det var strömsladd. Och godis. Godis! Rör lite på Jag kan ta den om du vill. Den här ser ju ganska snygg ut ändå. Nice. Tycker jag med. Ja, men... Du fick en godis med. Ja, hjälp till! Du får lyfta upp den. Fan! Jag vet inte, vi gör så här Martin. Oh no! Oh yeah! Vad fan ska jag göra? Du får hålla där. Håll där på datorn. Alltså inte den datorn. Den datorn. Kan du hålla fast den, tror jag? Nej, det kan du inte. Håll fast i hela datorn, Roman. Bra! Alltså släpp fast! Nu jävlar! Ta i dem. Jag fick hål, det såg jag inte. Okej, det här går inte. Du är bara lådan. Nej, men håll i lådan du. Så drar jag. Let's go! Det är så tappar de bara. En gång till. Du har din hand i vägen. Jag var så åker den ner igen. Vi är tvärtom. Du drar. Det här det får ju ingen bra grepp här. Det är jäkla. Okej, det här gick ju bra. Dra där borta. Alltså båda. Håller du i? Kom med. Kom igen. Kom igen. Jag orkar hålla dig lite längre. Kom igen. Vad är det här för något? Det kanske var det din pappa om hjälpa. Han är inte hemma. Oj då! Nej men Martin, så här gör vi. Så. Du vänder upp och ner på den. Nej, vi gör så. Och så drar du. Och dra. You sure about it? Ja, det gör. Det går. Men sitt så här då, så kan jag dra. Det går ju bättre. Is that safe? Yes. I hope. Lite mer. Så. Right. Men vad fan. Akta då. Vi får göra på det dåliga sättet. Vad är det dåliga sättet? Sax. Jag vet inte fan vad du la den. Vi får göra så här. Är det lugnt? Vi får göra så här, eller hur? Ja. Vi får ju för fan inte... Hope you enjoy. Exakt. Tänk så funkar det då. Så måste jag bara, nej jag har gjort sönder lådan. Det är bra med en bra dator nu då.
Men du, jag kan försöka... Där. Ska jag? Så drar man. Så stopp och så drar vi. Man kan ju hålla här. Okej. Ja. Nu är det 2. En hand. Där. Håll datorn nu för de här kommer glida ur. Den här. Minuter. Till den här. Vad var den nu? Ingenting där i. Kolla inte på hans lösenord nu, vad fan. Så. Right down here. Dra bort. Vilken burk! Ja, det var fan inte en liten burk. Och så har vi det så. Vi ska ha det. Ja, det har jag sett. Nu ska vi se. Where? Min burk. Vad fan, lyser den? Da! Just nu. Den lyser ju. Konstigt. Eller? Ja, vad tycker ni? Ja, ni får säga vad ni vill. Så ses vi i nästa video. Hej då!